Okej. Vi hänger ihop, boys. Girl. Girl. Vad hände, Micke? Vad gick micken nu då? Ja, men vad fan, Micke? Vad fan är det? Det är, nej, men det är landmina där borta eller någonting. Nej, det är ingen landmina. Jo, kolla. Vad fan är det då? Testa går rakt om. Det här är ingen... Det är en landmina. Nej. Jo. Vad är det för då? Vad står det på den? Det är en landmina.